allesammans och välkommen till en ny video på min kanal. Jag bara ursäkta att det ekar lite, det kommer tyvärr göra det i den här videon. För att det är tomt här i vardagsrummet just nu, för vi ska ändra om lite. Och det är så himla kul för att idag, den 4 december, så släpper Junkyard en egen ny kollektion. Så det här blir då reklam i samarbete med Junkyard, för jag tror inte att jag sa det, men så att ni vet. Och den kollektionen har en lite mer feminin stil, vilket ska bli sjukt kul att testa idag. För att det är den kollektionen jag har fått hem idag, en del av plaggen jag har fått hem, sen finns det fler plagg på deras hemsida. Jag kommer lägga en länk i beskrivningen där ni kommer till alla plaggen från den nya kollektionen. Och det här betyder ju att jag ska testa en lite mer feminin stil. För jag har ju lite tuffare stil och inte så mycket feminina plagg, men det ska bli så sjukt jäkla roligt. Och så har jag även en rabattkod som är HILLA15 som ger er 15% rabatt på ett köp över 500. Dock inte på rea och på deals. Jag är så jäkla taggad på att visa er plaggen och jag har själv inte testat dem. Jo, det här plagget jag har på mig har jag testat, men inte de andra. Så det ska bli så himla roligt. Så jag hoppas att ni tycker om den här videon. Jag kommer köra lite lookbook liknande i slutet av videon, så att vi kör lite både och typ så. Så det första plagget jag har fått hem är alltså den här sjukt fina kimonon. Jag är lite kort så att den blir liksom väldigt lång här, men jag tror typ att det är meningen. Alltså att det ska bli en sån grej. Färgen är lila blå skulle jag säga. Kameran ger inte riktigt rättvisa. Så här ser den ut, den är så här lång. Alltså den är inte jättelång faktiskt. Nu har jag dragit upp den lite här för att jag tyckte att den var för lång när jag hade den rakt så. Den, det är liksom egentligen en kimono. Så du kan ju ha den här, alltså fatta vad snyggt med... Oj, tofflor. Jag ska byta om, jag ska sätta på ett par skor som kommer passa bättre till. Men hur fin, alltså nu har jag ingenting under här, oj oj. Men du skulle ju kunna ha den ännu mer öppen och sen ha något spets under, eller om du inte är bekväm att ha det så här så kan du ju ha någonting under också. Jag tyckte att det blev en annan detalj när man hade den öppen, för då var det mer som en typ fin klänning. Men så jäkla snygg, alltså jag kände mig verkligen fin i den här. Totalt jäkla nice. Jag har den här kimonon i XSS, så det är den minsta storleken. Och jag tycker den är så fin. Alltså jag är så kär i färgen. För det är verkligen så här en annorlunda färg och det är en annorlunda klänning. Alltså jag har ju aldrig haft på mig något sånt här förr. Titta. Alltså så jäkla fin. Alltså det här är första plagget som jag tänkte visa upp. Sen ska jag visa upp en annan kimono som är likadan fast i svart. Eftersom att det här är lite utanför min comfort zone så kommer jag vilja att tuffa till det hela lite. Därför så har jag fått hem ett par sjukt snygga sneakers ifrån Fila. Det är deras plattforms sneakers. Allting är länkat i beskrivningen så det är bara att ni kollar där om ni undrar och om ni vill komma till plaggen. Så jag tänker att jag kommer styla den här klänningen med de här för att tuffa till det hela och få lite mer Hilda stil över hela. Så här blir det med skorna. Alltså hur snygg detalj blir det med den här liksom chunky och vita till den här kringliga. Jag älskar kombinationen av den här klänningen till de här chunky sneakersen. Okej hörni, nästa plagg ifrån kollektionen är precis likadan fast i svart. Hur nice, alltså jag verkligen älskar den här, så himla fin. Och jag gillar ju att ha den lite öppen så för att se, så att den ser lite mer klänningsaktig ut. Den har ju också sådana här ärmar, den är svart, den är precis likadan, sjukt jäkla snygg, love it. Och jag matchar även den här kimonon med de här vita, alltså det gör en så sjukt snygg detalj till hela outfiten. Alltså den är så jäkla fin. Wow. Älskar. Alltså jag älskar de här armarna. Jag älskar att jag älskar de här ärmarna. Att de är liksom så liksom mycket där. För det blir en så här lyxig känsla typ. Love it. Okej hörni, nu har vi kommit till det plagget som jag är mest taggad på. Men också mest nervös över. Och det är på grund av att jag aldrig har haft något sånt här på mig förut. Och det är den här oversized kavajen. Alltså ni ser att den är väldigt oversized på mig. Jag har ganska smala axlar typ. Men det är ju sjukt jäkla coolt. Alltså det är ju typ så här en sån kavaj ska sitta. Alltså så himla fin.
nice. Det är ju liksom kavajmaterial. Jag vet inte riktigt vad det är för slags material. Men den är i alla fall sjukt jävla snygg och verkligen oversized. Den har två knappar här nere. Så det är bara två knappar och sen är den liksom veckad här som en kavaj brukar vara. Jag tänker att ni ska få se helheten. Och hur snyggt det är med de här skorna till. Alltså, wow. Så här ser den ut. Den är typ perfekt längd för att ha oversized. Och med skorna så här. Alltså, och så är det fake fickor här så man kan inte ha fickor. Alltså den är lite för bred för mig. Vad tycker ni? Den är i alla fall sjukt jäkla cool. Älskar den. Och jag tänker att jag ska matcha den här till. Jag har även fått hem en väska. Jag kommer inte ihåg vad det är för märke. Men så jäkla snygg. Jag tänker att den här väskan blir perfekt att matcha till outfiten för att få lite så här hilda touch över det hela. För jag känner mig alltid mer trygg när jag har en magväska. Så. Alltså hur fin är inte den här magväskan? Den här är inte från kollektionen. Men den fick jag också hem. Alltså den är ju freaking goals. Ni ser ju. Wow, en riktig hilda väska. Så jag tänker att jag skulle matcha lite så här. Med så här chunky sneakers och sen en magväska och liksom ha det så här. Sen kan man ju vika upp, men jag vet inte om grejen är väl att den ska vara lång typ. Men det blir ju bättre på mig det här. Jag har i alla fall den här kavajen i den minsta storleken. Alltså det är fan coolt, jag måste typ bara vänja mig. För att det är ju det här stora här som jag inte är så van vid. Men det ska ju liksom vara så här. Alltså den är så fin. Om inte annat så älskar jag den. Jag gör verkligen det. Alltså även fast det inte är min stil. Men jag tycker om den här så jäkla mycket. Den är fan skitsnygg. Alltså jag tror att jag verkligen kommer fastna för den här trenden med stora kavajer. Det känns ändå som jag liksom. Okej hörni, nästa plagg är inte den här toppen. Utan jag satte bara på mig en vanlig svart topp för att jag ska visa ett par sjukt snygga byxor ifrån deras nya kollektion. Så nästa plagg ifrån deras nya kollektion är ett par veganska skinnbyxor. Alltså fake skinnbyxor. Oj, det är dåligt, svårt att se. Så här ser de ut. De är höga i midjan, inte jättehöga utan typ medelhöga. Alltså de sitter jättebra fast på mig så blir det det här. Ni förstår, men det blir alltid när man har lite större rumpa. Då blir det ofta att det går ut där. Så att jag kommer att ha ett skärp till de här. Men alltså så fina. Jag försöker visa er. Så där ser man bättre. Så fina. Alltså verkligen sjukt snygga. Sen kanten här nere är som avklippt typ. Så att om det är så att jag vill klippa av dem lite. För de är lite långa. Då kan jag bara göra det. Då blir det ändå coolt liksom. Och de här byxorna har jag i storlek medium faktiskt. Så, och det var bra att jag tog den storleken. Och jag tänker ju att jag ska matcha av de här skinnbyxorna med en typ kanske lite större t-shirt. Kanske typ kavajer också kan man ha. Det skulle vara nice att ha kavajen till också. Like this, something. Something like this, you know? Och så är det vita och fila skor. Men hörni, det var faktiskt alla plagg jag tänkte visa upp idag. Så det här var några utav plaggen ifrån... Så det här var bara några utav plaggen ifrån Junkyards nya kollektion som släpps idag. Jag är så jäkla taggad. Alltså, jag har sett plaggen så att jag vet hur de ser ut. De är så himla fina. Men det här var ju som sagt mina favoriter, vad jag såg på bild i alla fall. Så får vi se sen hur de ser ut när de kommer ut liksom. Så taggad. Tusen Junkyard för det här samarbetet, att jag fick hem de här plaggen. Så himla kul att få visa upp er nya kollektion och jag är så tacksam. Sjukt snygga plaggen, jag har gjort ett jättebra jobb och jag är så taggad på att se responsen till de här plaggen. Och som ni hörde innan så har jag rabattkod som Hilda 15 som ger er 15% rabatt på ett köp över 500, dock inte på rea och på deals. Allt står i beskrivningen. Länkar till de nya plaggen som släpps idag finns i beskrivningen. Och sen så finns även länkar till väskan och till filaskorna. Nu kommer en liten lookbook när jag har plaggen på mig och sen så säger vi hej då för det. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Jag tyckte det var så himla roligt att spela in den här videon. Ni får det så jättebra så länge så ses vi i nästa video. Hej då! Pick it up.
see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, old squad shady, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a 6-4-4. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Try speak up, can't say none. Try dig dirt, there ain't none. I make the money, then save up. 10, 10, 80, my save ones. Take the top on the basement. New car, race on. Fast lane, pace on. With the booyah, that's a flex. Not human, I ain't from another planet. I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Drawing number 7, he's bored though. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.